Avesta får stryk med 1-3 hemma mot Oppola i den femte träningsmatchen. Dennis Gustafsson, vad är det som gör att ni förlorar idag? Jag tycker att vi inte är med. Alltså, alla delar är bra, alla olika uppspel, spelvänningar så är inte riktigt med tycker jag. Vi tar inte våra chanser, vi skapar inte riktigt chanser heller. Det är att komma med på mål och med heta framför deras mål tycker jag. Och sen att vi ligger där med dem i deras uppspel och sådär. Jag tycker att vi släpper in dem lite för mycket. Låt dem få lägen. Ni börjar lite segt i matchen, men sen tycker jag att ni jobbar in er efterhand. Mm. Hur tycker du om du sammanfattar i stort? Att det första 10 var riktigt dåliga från vår sida. Sen kom vi in lite bättre tycker jag. Få lite mer lägen. Få 1-1 mål också som var bra. Så tycker vi, ja, lite fram och tillbaks, men i det stora hela så tycker vi eller höjer oss i alla delar av spelet. I hela laget också. Från försvar till anfall. Du har ju varit borta en del matcher på grund av jobb här. Ja. Och hur tycker du det känns idag för egen del? Det känns att man har borta, missat en match och tränat. Det har varit mycket jobb de sista 2 veckorna. Men det är bara att köra på träningen och matchen så kommer formen sen mot serien börjar. Men lite tung känns det i benen sådär. Och det är 3 veckor kvar ungefär till seriepremiären. Du tycker att du hinner komma i form till den? Ja, det är ingen fara. Det är mycket träning och matcher nu kommande 3 veckor. Så att kanske få lite extra träningar så kommer det bli bra till serien börjar. Ja. Och idag spelar ihop i de 2 första perioderna tillsammans med Jakob Karlsson och Gabriel Blom. Och sen i 3:e med Jesper Svedlund och Tony Nyström Eriksson. Hur tyckte du det funkar idag? Det är första gången jag spelar med Jakob och Gabbe. Vi har tränat en på träning ihop bara. Men jag tycker det är kul. Båda 2 är snabba och tekniska och vill vara anfall så att det passar mig bra. Sen kan man typ bättre för finslipa sådär. Men ja, vi får se vad tränaren väljer sig upp kedja sen. Och med Sveda och eller Tony kändes det ja, bra. De har spelat med fullt i fjol så att ja, det här känns väl hyfsat. Sen lär vi bättre ändå. Du hade ju en del chanser också. Det var ett skott i ribban där. Ja, i 3:e fjol tror jag var de andra. Så hade jag tillskott också, men nej, ville inte in idag riktigt. Och de närmaste veckorna, vad kommer ni göra på träningarna för att det ska bli bättre i spelet? Här vi kör mer special teams och Jonas efter så blir mer powerplay boxplay. Försöker hitta det där också. Så vi får inte klara roller där. Så är det att spela på och nöta på grunderna. Uppspel och sånt där och spela med så att det är bättre över hela banan. Och till slut här, känslan inför den kommande säsongen för Avesta BK? Det kommer bli spännande. Det är lite nytt lag sådär men det gäller att börja från början och sen ja, ödmjuk och respekt för motståndarna och sen får vi se vart det leder. Tack. Ja, tack.